Får prova på bandet du. Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO. I dag så prøvde jeg GLIMMUR-LÍM-SLÍM. Og det var hesen glimmeren som jeg kjøpte fra Diano i Ronavik. Og det så jeg hvordan det gikk her. Og dette her kjøpte jeg så fra Diano i Ronavik, så... Og henne til etsenar har vi kjøpt i havn en annan dag, så... Og jeg ser at han stider seg til min Snapchat, og det ser bare mega cool ut, og er ordentlig spent, og jeg håper det for dere. Ja, nu prøvde jeg GLIMMUR-LÍM-SLÍM, og jeg har kjøpt GLIMMUR-LÍM-SLÍM. Nei, jeg har kjøpt GLIMMUR-LÍM i Ronavik. Og jeg tror så har vi kjøpt Reno fra en brilliantlig SMS, Skilling. Så igjen har vi barberskum og natron. Så igjen har vi en skoj og ulat. Og jeg tror at jeg får gjøre videoer med at de suttja min gjør det. Hvis du er med, så skal du ikke holde ulat sys opp at de suttja. Hva henter jeg eller tog. Det første jeg får gjøre vi skal bruke alt. Åh, det är så pett. Det är så pett. Så det var det väl. Åh, det är så pett. Åh, spruttar så illa. Så det är faktiskt mega dig. Hur brukar glimmerlím? Så nu har vi till en chatt här. Oj. Jag var ju precis att man ska kunna något trån oj. Men inte för nek. Så jag hade ju korrena hålla till skoj. Så jag tar det här. Vi rører det mega vel. Så fett. Så det er ikke spent det. Det glitter! Så for at jeg bruker barberskum, og man kan faktisk bruke alt barberskum. Halvdige. Vi kører bare synder i. Åh, det lukter det. Ok, du burde kjøre nok fluffy. Åh, det glitter. Ett mega plast. Kjøp glimmer. Glimmerlím. Glimmer andre sånne. Nå det heter jeg blanda vi barberskum nå. Så for dere heter her Reno i. Det var i hesen pakka nå. Jeg vet ikke hvordan man kører i. Man kører bare i inntil det ikke hefter mer kjedelig. Så kører bare masser i. Det blir en liten slime. Ett coolt ut. Wow. Hör, mikrofonen kommer på inte. Oh my dear. Det är fast det. What? Så ska man bara täcka det här. Okej, här ser det bästa slim jag gjort. Alltså ett neckläckare än det som jag gör först. Switcha det. Hör det? Switcha det. Så läckar det. Alltså jag precis köra närkamar och i faktiskt. Glimmer smittar sin jacket. Okej, men man vaskar händerna med alltså borta för jag. Jag heter det bästa slim i närkan det just. Det är det kallt. Men det är blurry. Mega stretchy. Wow. Oh my god, det är så cool. Jag känner så väl att det är så negativt som spelar vet jag. Tänk på den. Lasso. Oh my god, shit det. Alltså det är super stretchy. Och jag får testa det av kläder som är nu. Tids, det är som inte fasta kläder. Så är det safe. Hoppa band lite. Jag får prova på band lite. Nu? Okej. Tack för det dit. Det är kallt. Tack för det dit. Hetta var seriöst en succé. Hetta är mega cool GLIMMUR-LÍM-SLÍM och jag ska helt säkert anbefala det. Det är så jävla stort. Bye!